var det här då? Jo, det var väl, det var ju kul. Men, är det så man känner? Det är alltid kul att spela mot bra motstånd, men tråkigt att förlora. Så är det alltid. Hur upplevde du därifrån du stod, till exempel i första halvlek när läget var som det var? Ja. Nej, ska man säga. Det är lite frustrerande när man står där bak och vi får ju, de tappar ju bollen ganska ofta ändå i Real Madrid tycker jag. Och vi får chansen till att ställa om, men så är vi lite stressade och så får de tillbaka bollen och får vi löpa väldigt mycket. Det är klart, då blir det inte så mycket till kontringschanser heller för våran del, utan det blir mest att vi får jaga boll och det blir tröttsamt. Vi såg Åge väldigt upprörd flera gånger under första halvleken när ni förlorade bollen i, ska vi kalla det för kontringslägen. Vad sa han om det i paus? Nej, men att vi måste vara lite mer kyliga. Alltså vi är bra fotbollsspelare, det är därför vi är. Att vi måste våga och spela oss ur första press och sen försöka komma runt på kanterna. Och det tycker jag ändå vi gjorde i andra halvlek mycket bättre. Och det, vi får också ett par lägen som Anton smäller in. Mackan har en bra nick som går utanför. Men det är en bra dag, så kanske vi sätter en annan där. Så kan det bli, jag menar, då står det 1-1 i matchen. Är motståndet, alltså när det är den här kalibern, är det liksom för bra? Det är oklart hur mycket de tar i här i andra halvlek, eller är de bara sitter och avvaktar? Eller så är det, känns det någon gång under den här typen av match omöjligt? Nej, men så länge det står 1-0 så är ju ingenting omöjligt och kanske göra ettan där. Men det är klart att vinna en sån match, det ska ju mycket till. Det ska det ju. Men så länge det står 1-0 så kan ju allting hända. Men nu, ja, så fick vi inte riktigt de chanserna vi ville ha. Vi hade någon chans med Mackan där, men det var inte så mycket mer. Första målet ni släpper in är ju på när ni har det inkast, på offensivt inkast. Och någonstans går det lite snett. Ja. När Cristiano Ronaldo hamnar i det läget förstås. Ja, först ska man inte släppa Real Madrid 2-1 mot oss. Och så. Sen så ska inte Ronaldo vara en av dem. Det brukar till och med gå illa mot Falkenberg. Så att, ja, jo, precis. Och det har vi ju bevisat. Ja. Nej, men det är klart att det är ingen bra situation att komma in. Men det var en vassräddning ändå, Cristianos. Den måste du vara med. Ja, alltså det är alltid kul att göra bara räddningar. Det är därför jag står där bak. Då är det två viktiga matcher som väntar förstås i Champions League-spelet. Det är dubbelmötet mot Shakhtar Donetsk. Jag vet inte vad ni pratade om inför gruppspelet, men känslan är väl att det är där det kommer att avgöras om ni ska ha en Europa League-plats eller inte. Hur ser du på det? Ja, det tror jag väl hela klubben håller fast vid. Att vi såg väl att gå vidare från Champions League-gruppen in i en vidare slutspel i Champions League, det blir ju svårt. Mm. Sen är det ju Shakhtar då som vi kände väl att ja, men de... Ja, det är de vi ska ha en chans att ta poäng emot. Och det känns ju som att de andra lagen har ju gjort en del mål på dem. Och de har inte heller gjort något mål än i gruppen. Så att det känns som att det är en öppen historia. Känns det. Tack så mycket, Johan. Tack. Ha det bra nu. Hallå.